Hej och välkomna till Fokus Israel. Liksom i resten av världen har nyheterna i Israel den senaste veckan dominerats av jordbävningskatastrofen i Haiti. Israels försvarsstyrkor har erfarna räddningsarbetare på ständig standby. Ett team bestående av 220 män och kvinnor var därför bland de första på plats. Ett fältsjukhus sattes upp där närmare 100 operationer har utförts och 5 barn har förlossats. Det första barnet som förlossades var en pojke som gavs namnet Israel av föräldrarna som tack för att de räddats till livet av israeliska soldater. Ytterligare flera 100 människor har fått annan sjukvård. Den ultraortodoxa hjälporganisationen Saka var också snabbt på plats och räddade 8 människor från rasmassorna under sabbaten. Vi bryter mot sabbaten med stolthet för att rädda liv, förklarade de. Den israeliska hjälpinsatsens storlek och effektivitet har uppmärksammats på många håll i världen, utom i Sverige, där den helt har ignorerats. Dagens Nyheter tog till och med bort en bild från sin hemsida som visade hur israeliska soldater räddade folk ur rasmassorna. Israeliska soldater, eller rättare sagt den allmänna värnplikten i Israel, spelar en relativt okänd roll i den starka israeliska ekonomin. Journalisten Saul Singer publicerade nyligen en bok om detta kallad Startup Nation tillsammans med sin kollega Dan Senor. Saul Singer bor i Jerusalem. Hans och Dan Senors bok Startup Nation ligger på New York Times bästsäljarlista och har skapat rubriker över hela världen. En av slutsatserna som dras i boken är att erfarenheten av det militära livet ger unga israeler redskap som gynnar entreprenörskap. Jag träffade nyligen Saul Singer i hans hem för att prata om hur andra länder kan lära sig av den israeliska modellen. So how can other countries duplicate the Israeli model without the same unique conditions? Well, that's an important point because we're not saying that every country has to militarize itself in order to become entrepreneurial. First of all, there's another huge factor we talk about is immigration, that Israel is a country of immigrants. And Israel is also perhaps the most pro-immigration country in that the politicians here have actually campaigned for office saying that they're going to bring in more immigrants, not less. So we think there's a very close tie between immigration and entrepreneurship because immigrants are risk takers. They move from one place to another. That's taking a huge risk, and that's a natural connection to entrepreneurship. So one thing we say to, say, Americans and other countries is be more pro-immigration. Another thing is that maybe there are other frameworks aside from the military that can give the kind of leadership and teamwork skills and mission orientation and also thinking more about something larger than yourself. That's another thing you get in the military that you don't necessarily get in university. That these kind of frameworks can be created outside the military in terms of national service programs and other programs that aren't military but give you a sort of a military-like experience from the point of view of entrepreneurship. What do you think is the biggest difference between the historical Jewish success in business and today's Israeli success? Well, we do talk somewhat about the connection between Jewish history and Israel. Of course, Israel is a Jewish country, so there are many Jewish cultural aspects that feed into all this. But most of the book we focus on different Israeli specific things that weren't so common to Jews in the last 2,000 years in the diaspora. For instance, the military aspect and the migration aspect. These are Israeli, not so much Jewish, but there are Jewish aspects that are important. For instance, there's a Jewish tendency to be argumentative, to like to debate, to challenge authority. All these things. This comes from, you could say, from the Bible all the way from Abraham challenging God about stone. People who will argue with God will argue with each other and everybody else. And that kind of argumentativeness is something that you see in the high-tech scene, and I think is part of the kind of secret sauce that makes Israel innovative. Vi avslutar veckans Fokus Israel med bilder från regnet i Jerusalem. Hela Israel har välsignats med kraftiga och ihållande regnstormar den senaste veckan. På grund av landets svåra vattenbrist är regnet en orsak till stor glädje.
Men det har också orsakat materiella skador på vägar och broar och minst en människa har omkommit i störtfloder i Negev. Jag heter Paul Widén och det var allt från Fokus Israel för idag. Ses igen nästa vecka.